heter Iben Christiansen. Jag har jobbat med lärarutbildningen på Stockholms universitet de sista 14 månaderna. För det var jag i Sydafrika och jag har bott i 15 år. Och ja, har forskat där och jobbat på universitet. Det är ju ofta så att de är så ivriga efter att presentera en formel och hur man gör och går igenom ett exempel. Men de glömmer att säga först, varför är det här relevant? För nu har vi en fin formel till att räkna ut någonting och så använder ni på exempel. Men det betyder som elev så ska man sitta i 15 minuter och lyssna på en genomgång på någonting som man inte helt förstår vad man ska använda till. Alltså naturligtvis är det så i livet, det händer man måste göra så. Men det ska inte vara så hela tiden. Nu kommer någonting, fattar inte helt hur det passar in. Men han har sagt det heter så här, jag skriver noter ner, detsamma står i boken. Vad har vi så lärt? Jag ser speciellt på relationen mellan teori och praxis i lärarutbildningen. Alltså om vi faktiskt får kopplat teori och praxis för lärarstudenterna tillräckligt tydligt. Hur ser man det? Vi analyserar på materialet ganska noggrant för att se i vilken grad blir det tydligt för studenterna att här ska man använda en teori till att se på praxis på ett annat sätt. För det kan vara så att vi tänker det är uppenbart, men det är det inte för studenterna. Och där har vi, alltså där har vi en PhD-student nu som nettopp har kodat på lite material för Stockholms universitet och jämfört den gamla och den nya lärarutbildningen och sett att faktiskt är ganska många teoribegrepp försvunnit ut av de frågor vi ställer till studenterna omkring deras egen praktik. Så tar man ju kunskapsgrundlaget väg på ett sätt, om det inte blir relaterat till praxis. Det som är så intressant tycker jag, det är att resultaten som vi får här i Sverige, alltså vi har ju nettopp börjat med att se på det, det är ganska nytt, men de resultat vi får med att se på lärarutbildningen här är ju inte särskilt annorlunda än de resultat vi fick för att se på lärarutbildningen i Sydafrika. Det är samma bild, samma problematik om teori och praxis. Får vi faktiskt de här stora idéerna till att bli någonting som man kan se på undervisningen med, som inte bara blir ytliga små tommelfingerregler att ja, men jag ska bara komma ihåg så här, men faktiskt blir ett annat sätt att tänka undervisning på. Och det här, den här brobyggningen måste ju hända i att teori möter praxis. Och det är det vi är intresserade i, speciellt hur kan man se när det teoretiska begreppet blir använt på praxis eller när man använder praxis till att se på det teoretiska begreppet? Vad är det för ett rum som är här mitt emellan?